Hej, välkommen till ännu en video! Vi är tillbaka igen! Såklart att vi är! Med ännu ett projekt. När vi gjorde den här videon på Candice. Än en gång, tusen tack Candice för allt. Ja, verkligen. Supertack. Då kom vi på att, undrar om vi ska prova att göra typ någon så här, en tavelram. Ja. Och sen tänkte vi att vi skulle göra någon sorts porträtt. Man får välja någon figur. Ja, man får välja någonting man gillar. Ja, det här ska inte bli någon vanlig så här, någon porträtttavla. Det här blir unik godiskonst. Ja, det blir det. Och eftersom jag rappar, för alla er som inte vet, vad håller du på med? Team Dulle på YouTube! Det är världens sötaste sexåring, förmodligen världens bästa sexåring på Fortnite. Oh. Spana in dem på YouTube om ni inte redan gjort det. Det är en fantastisk familj. Det är alltså. Så att jag tänkte gå i Dulles tema då, eftersom jag rappar Dulle idag. Så att jag tänkte göra en cuddle team leader. Det är därför jag har mycket rosa. Och lite vitt för öron och mun och allt sånt. Vad var du skulle göra för mig? Jag älskar unicorns, som ni vet. Ni kanske har sett det på min kanal. Att det är mycket unicorns. Jag ska göra den här, tänkte jag försöka göra. Yes. Okej. Okay. Vi har ju tänkt till lite innan här nu. För det här, man har bara ett försök. Exakt så. All right. Och jag har då valt att ta en så här upp. Det är så här fika grej där man lägger. Så kom jag på att den ska ju vara rund, den här gubbens ansikte. Mm. Så då tänkte jag att jag lägger den så här. Perfekt. Och sen gör en cirkel. Mm. Och sen kan man kanske sno någon sån här lite för öron eller något sånt där. Så Fördelar. Ja, jag tänkte så, ja. Så min är lite lättare, tror jag. Kanske. Jag får ägna mig åt att titta på mobilen och försöka skissa av bilden. Mm. Och som vanligt så tävlar vi lite mot varandra, som alltid. Så droppa en kommentar nedanför på en gång. Vem ni tror kommer göra dagens bästa godisfigur? Jag kommer. Team Dulle! Team Dulle! Skriv Team Dulle ifall om ni tycker att det är jag som vinner idag. Ja, då kör vi igång, va? Ja, vi börjar med att skissa upp. Ja. Gud ja. Och sen får vi nog limma fast den nästa, eller hur? Ja, det tror jag på. Annars kommer det bara... Då får ni ett snabbt försök att se bilden. Och just det, vi tävlar ju ut de här. Ja, det måste vi som göra. Som alltid. Så droppa en kommentar nedanför varför just du vill vinna. Det enda du behöver göra med du tummar upp videon, du prenumererar på kanalen och allt sånt här ni vet. Ja, då kör vi vidare. Ja, då kör vi. Ja, då fuskar vi med mobilen idag för att jag måste se. Men undrar om jag behöver den där marken på en gång, kanske? Oj, ska det vara så modig? Jaha. Vi ska inte börja med blyerts, väldigt lätt med blyerts. Nu kör vi traditionella så här. Den till dit. Åh gud, mamma mia. Det kan vi lova. Har du tagit skepp över huvudet? Det har jag gjort många gånger. Jaha, alltså Malin tar alltid värsta svåra projekten. Sen när man kommer hem och ska börja göra dem så bara, du, jag tror att jag har tagit lite för svårt. Som pepparkakshus och Malin. Höghus blev ett slott. Det är nog helt kallt. Hur coolt skulle det inte vara den här på väggen? Speciellt om man nu är Dulle-fan eller Fortnite-fan. Wow! Va? Fantastiskt. Eller hur? Oh ja. Uppläggningsfatet, tack så mycket. Tackar vi för. Hejdå. Och jag har en massa, eftersom det ska vara jättemycket rosa, jag har ett helt kilo här på sidan som... Som sagt var Candice, vi lägger beskrivningen i här, vi lägger informationen i beskrivningen, ni vet inte, jag pratar så mycket smörja. Så jag har det här vita, det ska jag ha alltså till där allt det vita på det gubben är. Det röda, det tänkte jag, det ska vara typ så här tunga och munpartiet. Det här ska vara den här lilla grejen som går upp genom huvudet. Och så har jag lite alternativ på ögon, antingen så är det här ögonen, de här godisarna var jättebra till ögon. Eller så får liksom jag bygga ett eget öga och klippa till de här att det är någonting, hade jag tänkt. Oh, de där var inte så goda. Ägga mig inte. Äggis. Vad tror du om det här? Så här typ. Eller ska jag lägga en ytterkant så här kanske till och med. Alltså bara du känner att du har liksom proportioner till så du inte liksom tar för mycket. Eller ska jag klippa varje? Så jag halvar dem och sen fyller jag på inuti. Ja, för det är ju lite som alltså är det inte fjädrar eller vad är det liksom? Han är lurvig, det är det. Han är lurvig. Ja, just det. Wow! Mm. Vad var du orolig över? Jag vet inte. För det är en bajskorv, va? Ja, exakt. Ja, jag trodde det skulle vara ett moln, därför jag bara, wow, vilken bajskorv. Vad säger ni? Nej, bajskorv. Det blev ju jättefint i det där molnet. Alltså, jag gillar Malin, faktiskt att rita. Bra på. Det har ni i familjen. Brorsan, sjuk på rita. Wow. Mm-hmm.
Alltså vi har så mycket som kommer 2019. Vi har såna fantastiska planer. Det är faktiskt häftigt. Det ska verkligen bli super super coolt. Han är nu i Barcelona och skapar saker för kommande projekt. Så kan jag säga. Jag tror vi sätter på lite musik här och fast-pastar fram lite grann. Så här får ni en liten musikslinga så får ni se när vi liksom kommer framåt lite här. Positiva med dagens video. Mm. Det blir inget bortfall idag. Nej. Utan när man har gjort någonting fel. Då får man inte det i munnen. Då äter man upp det. Ja. Väldigt god. Ja. Nu tror jag att jag är klar. Ja. Sina att Malin håller på att försöka sabotera mitt projekt. Hon blåser liksom över hennes skräp. Alltså Malin på riktigt. Ja. Den blev jättesöt. Den är lite... Det är liksom... Han var lite i toppen på tavlan, men det går bra. Min är väldigt centrerad. Min är lite mindre. Ja. Så jag vet inte hur bra ni ser. Jag kan göra så här. Så där blir min alltså. Mm. Där har ni min. Frågan är om man ska göra de här svarta linesen som du pratade om. Att det är... Alltså ibland kanske det är lätt att använda. Alltså, jag tror du får testa dig fram. Mm. Jag tror att det kommer bli väldigt snyggt om du bara kör och man... Typ som du sa med regn... Alltså, har ni sett de här? De där är fräsiga. Va? De här är ju så grymma. Och så ska du ha det som... Vad är det? Det här egentligen? Är en regnbåge. Den pruttar regnbåge. Den pruttar regnbågsbågis. Ja. Det är det den gör. Exakt. Ja, precis. Så nu har jag börjat liksom klippa ut här. Så nu har jag massvis med färdiga bitar kvar här. Och näsan är klar. Men du, jag tror att jag kanske måste låna en karamell av dig. Eller vilken behöver jag låna? Jag tror att jag skulle behöva låna 3 svarta av dig om det går. Kan man få byta till sig det, eller? Då vill jag ha en unicorn-regnbåge. Uh-huh. Då byter jag, du får 4. Åh, det var ett dåligt byte där, tror jag. Får jag 2? Uh-huh. Ja, tack för det. Men jag kan få 3. Oj, oj, oj. Okej, nu vill vi inte. Mycket. Tack. Perfekt. Jag testar en sån här en gång. Den var god. All right, vi är klara med första biten. Nu är dessa kära limpistoler framme. Så att de här kommer ju inte... Det kanske inte kommer gå att äta. Det här. Nej, det skulle jag nog inte säga. Då kan man få i sig en hel del lim. Ja, det vill så att man måste ju liksom se till att de här sitter ordentligt. Ja. Så att nu ska vi börja limma på de här och få slutföra konstverket. Ja. Vad ser du? Du tänker, det där blir snyggt alltså. Jag tror det. Det där blir riktigt, riktigt snyggt. Jag tror snyggt. Det blir riktigt bra. Jag måste kika lite till. Ja, måste kolla hur det ser ut igen. Där. Jag måste ha den här. Eller ska du klippa ur färgerna här också? Lägga blått. Ja, det kanske blir så. Eller? Det kanske inte är så dum idé. Jag vet inte. Det kan nog testa och göra en... Hur måste jag lägga? Ja, fast det var väldigt snyggt det med. Ja, jag tror nog att jag köper. Men man måste klippa dem lite kortare bara. Kan man ens limma godis? Det vet vi inte riktigt. Det vet jag inte heller. Det är det vi tar reda på nu liksom. Mm. Lite så. Gud ja. Man måste vara lite snabbare för mitt har liksom stelning när jag är snabb på våren. Ja, oj. Det var inte bra. Ja då, det här funkar. Fantastiskt. Det var inte jättelätt alltså. Nej, det tror jag. Kommer ihåg vi tänkte där huvud nu över pratade om det bara, det är ju jättelätt. Det är bara att kladda på. Inte riktigt så. Nej. Alltså jag är så nöjd med första biten. Jättefint. Eller hur? Ja. Det blir kanon. Va? Alltså det här är över all förväntan. Ser ni? Det blir superbra. Så det ser lite så luddigt ut. Det är därför de har kantarna så här. Det blir klockrent. Det blir jättebra. Aj, aj. Aj, vad varmt det är. Aj, aj. Gick där. Det gick sådär. Men det blir så bra. Woohoo! Jag tror att du har räddat mig när jag fick bita mina godisar. Mot det var så alltså? Wow, du använde lite ögon och ögonfransar och allting. Ja. Nu känner jag mig lurad. Har jag gjort så Malin kommer vinna? Nej, det tror jag. Okej, bara för att Malin fick hjälp med sitt konstverk till mig. Då får ni, någon av er som tänkte säga Malin,
Ni vet vad för jag. Hashtag Dulle, för det är jag idag. Ni ser. Ja. Dulle, Dulle, Dulle. Åh, oh, wow! Ja. Det där blev jättebra. Ja, jag kom på det precis innan vi skulle ska gå. Inte du ska vi mellanvisa? Jag ska bara limma fast men mitt öga så känner jag lite mellan. Ja, men jag måste limma fast mina ögon. Ja. Annars ja. Jag är så nöjd! Fantastiskt. Jättenöjd är jag. Gud vad kul. Det är superbra. Den här regnbågsbiten blev jättebra. Jättesnygg. Alltså på riktigt. Eller ja, men det här gillar jag jättemycket också. För här ska du färglägga olika. Nej, det ska vara samma färg. Sockervadd. Alltså det där sockervaddet kommer bli så bra i den här svansen. Ja, alltså, Malins såg knepigare ut från början. Jag var väldigt, väldigt skeptisk. Det var jag med. Men nu börjar jag se slutresultatet komma här nu. Så att det kan bli jämnt i dagens challenge. Det ska ju till lite sockervadd och grejer. Men jag är riktigt nöjd. Nu kan jag inte jag vända på den här för öronen sitter inte riktigt fast. Jag måste liksom limma fast alla de här. För först tänkte jag att det här skulle vara liksom näs och, och allt. Nej, så att det blir inte det. Och så har jag gjort näsan i mitten här. Det har jag gjort av ett salt S-märke. Så att den ska vi snart på med också. Ja, men vänta lite. Wow! Wow! Okej, jag vet inte om ni har sett exakt vad som hänt där bakom. Vi har pysslat på. Ja, det har varit väldigt... Jag ska visa hur långt jag har kommit än så länge. Sådär. Alltså, den är jättefin. Ja, den blev väldigt, väldigt fin. Så här är en massa så här pastiller och något slag som är uppe i hörnet. Mm. Lakritsnäsan, här är någon skumläpp, äggögon där egentligen. Så klockrent. Så att nu ska jag bara fylla på med massa så här rosa runt här och så ska vi göra ögonen här också. Sen, Så fin. Eller hur? I love it. Okej, nu ska vi se hur långt du har kommit här. Jag har valt att göra lite svarta lines för det är verkligen. Levat. Nej, jag har valt att göra liksom svarta lines på tuschpenna för att få fram detaljerna. Men nu ser den ut som följande. Wow. Och nu så ska jag liksom... Jag var osäker i början, men det ser ut som du kommer få till det här. Så nu ska jag börja klistra fast sockervadd. Ja. Det ska liksom vara det här fluffiga håret och den här svansen. Mm. Och sen funderar jag på att fylla på med vit sockervadd där så den blir liksom så här fluffig. All right. Okej, mellan halvleks bedömning. Droppa en kommentar nu. Vem ni tycker leder i halv... Oj, där höll det på att bli städad. Ja. Halvleksbedömningen. Vem tycker ni leder än så länge? Ja. Jag tycker det är väldigt jämnt just nu. Ja, din är väldigt clean. Ja, min är väldigt clean. Men din är mer liksom... Det är lite mer arbete på din, måste jag säga. Ja, det är som alltid. Det ska alltid vara svårt. Tack. Det ska alltid vara så här. Nu maxar vi och kör. Det ska knappt gå att göra det. Nej, då är det som bäst. Mm. Ja. Oj, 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 nu hör jag det bara smeta på där. Ja. Jag hoppas ju att det sitter fast. Ja, det går. Det går nog bra där. Mm-hmm. Får vi se när vi ställer tavlan upp om det är något som sitter kvar. Ja, det kanske är slutgiltiga testet. Ja. Dens tavla som då någonting trillar av, mm-hmm. Den får en minuspoäng helt enkelt. Det håller jag om, det kan få. Det eller kan, hur? Ja, det får, så får det bli. Det känns rimligt. Ja. Jag har bestämt mig. Ja. Det ska se ut så här. Det kommer bli lite upphöjt. Ja. Och sen där det sen blir lite såna fläckar, då får jag liksom klippa till. Jag har ju massa bitar här. Mm. Och så får jag liksom fylla i. Men nu ser den lite lurvig ut, gör den inte det? Åh, den är så snygg. Jag känner mig nöjd med den här. Ja, jag förstår det. Ja, ja men då får vi packa ihop allt det här så börjar limma. Mm-hmm. Så där har ni min. Nu har jag liksom fyllt på med blå sockervadd här på svansen. Och sen har jag gjort mina små fluffiga moln här nere. Så nu ska jag fylla i här med blått så här fluffigt hår. Den har någon molnskor, är det? Nej, men den hoppar liksom på moln. Ja! Ja, nu ser jag det. Ser du det? Ja. Mm. Mm.
Och sen har jag liksom gjort så här för ögonen att han har fått blåa ögon också. Oj, nu ramlar håret här. Ja. Får vi laga. All right allihopa, kärlek till er. Tusen tack till alla er som tittar som vanligt. Ja. Nu är äntligen tavlorna klara. Ja. Vi har suttit i 3,5 timmar tog det faktiskt att göra bara. Och Malin där försiktigt med stötta dit. Ja, det där. Ja, var ganska snabb. Ja, den var ganska snabb ändå. Ja, ska du börja visa den då? Den är tung. Ja, den är tung. Ja, här har vi... gud, jag måste... Här har vi slutresultatet. Riktigt, riktigt snygg. Den är väl jättesöt. Eller hur? Och så satte jag liksom de här små mintpastillerna över hela liksom figuren. En vit kropp eller? Ja, en vit kropp och sen en blått hår och sen den här regnbågen till de här molnen här. Riktigt snygg. Ja, den blev jättegullig. Jag är jättenöjd. Så nu får ni vara beredda här på mitt resultat. Ja. Ta-da! Alltså, wow! Jag är faktiskt så nöjd med den här. Jag tycker den blev så bra. Ja, den är fantastisk. Jag tror jag sätter mig här så vi sitter på samma sida. Och nu i efterhand så känner jag, vi sa ju i början att ni kan få vinna den allihopa. Men, som sagt, Sveriges bästa, eller kanske världens bästa sexåring på Fortnite är ju Dulle 2012 på YouTube, om ni inte redan följer dem. Vad håller ni på med? Jönssonskåden. Gang, gang. Och jag tänkte, alltså jag kände direkt så här, om Dulle skulle vilja ha den här, eller om ni vill att vi ger den till Dulle, då skriver ni hashtag ge Dulle. Då skickar vi den här till Dulle så kan han ha den hemma. Jag tycker att han liksom lite förtjänar den här ändå. Den är alltså. Jag blev jättenöjd. Det här är definitivt det snyggaste konstverket jag har gjort. Ja, den är fantastisk. Det här, jag ger mig själv bra betyg för en gångs skull. Jag tycker att du vann. Tycker du det? Ja. Det är första gången du erkände. Ja, den är fantastisk. Än en gång, det är viktigt vad ni tycker också. Lämna kommentar nedanför. Ja. Hashtag Thomas eller hashtag Malin. Vilken ni tycker blir snygg. Ja. Malins måste jag ge stort cred till. För att hon gav sig på ett jättejobb med hela den här. Så jag skulle vilja säga att du får lite mer plus bara för att du har ett större arbete än vad jag har. Min blev liksom lite mer, Ja, men den är snygg. Fortnite-inspirerad lite här. Som sagt, vi reppar Dulle idag. Mm. Som sagt, så om ni vill att vi ger den här till Dulle, hashtag ge Dulle, så skickar vi den här hem till Jönssonskåden och Dulle. Mm. Eller hur? Det gör vi, såklart. All right, tusen tack till alla er som tittar. Ni är fantastiska. Er. Utan er så finns inte vi. Nej. Gillar ni videon, tumma gärna upp. Ting. Så finns det bara en sak kvar nu. Notifikationerna! Vill du vinna en notifikation, då tycker du att tummen upp. Ring klockan är på, vi prenumererar på kanalen. Så ses vi nästa video. Det vi, ha det så bra. Hej då!